Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Jag har ju äntligen en paus som jag tänkte ha till april. Men jag kände för att vlogga idag. Men jag ska berätta för er hur mina planer ser ut senare i vloggen. Jag har i alla fall en rolig nyhet som ni vet om. Om ni följer mig på Instagram. Vi ska i alla fall flytta. I mars flyttar vi. Till Helsingborg. Så det är vi väldigt taggade på. Vi lyckades få en lägenhet. Så det är en helt nybyggd lägenhet. Oj. Så där håller de på. Det är en trea på 66 kvadrat. Så det är mindre än vad vi har nu. Så just nu har vi en trea på 80. Vi har liksom inte fått någon visning. Det är en ny lägenhet liksom. Så vi vet inte hur det ser ut inuti. Men vi har sett planlösningen och det ser bra ut. Så det verkar liksom inte vara några problem att den är mindre. Vi var utanför och kollade för att vi var på Väla för ett tag sedan. Och då körde vi dit och kollade utanför hur det ser ut. Och det ser väldigt nice ut. Så ja, vi är taggade. Och det var väldigt skönt att vi lyckades hitta en lägenhet, för det trodde jag inte riktigt att det skulle gå så snabbt, för meningen var inte att vi skulle flytta så här tidigt, utan detta blir mer en väldigt spontan grej. Men allting är färdigt i alla fall, kontraktet är påskrivet, vi har sagt upp denna lägenheten och vi kommer att flytta. Nu ska jag bara göra färdigt min hudvård. Sen tänkte jag gå utan hundar och jag tänkte typ gå inom Willys och hämta Seppes paket. Alltså den här karamen luktar så gott. Det är den här. Den luktar så extremt gott. Jag tvättade mina sminkpensar igår. Det var inte en dag för tidigt om man säger så. Jag är hemma igen. Siri är väldigt intresserad av paketet jag hämtat ut. Det var ett jättestort paket. Jag har inte sett någonting under hela rundan när jag var ute, för det regnade så mycket. Och det är suga och glasögon när det regnar. Hon ska se upp med det. Titta vad söt. Se, bara rulla in henne i lakanet. Mycket. Vad händer här? Är det kamning på grej? Du skulle kunna kamma dig om du flyttar i. Bra fråga. Har vi inte en till så nu kan du ta på Siri samtidigt. Nej! Selma! Så, lugn. Tova? Ja? Saxen passar, eller den passar. Men vad? Nej, vi är bort. Så! Lugn! Selma, kom! Vad gör du med misarna? Godis! Selma! Selma! Här! Nej, men ser du har på en... Siri! Ser du har här! Kolla så lockigt! Alltså... Snyggt. Men nu så ska jag i alla fall sminka mig lite. För det har jag som nyårslöfte. Att jag ska sminka mig ofta. Och så ska jag sätta i linser. Jag ska packa ihop jackan som jag hämtade. För att den passade inte i, så jag får packa ner den i lådan igen, för det blir inte så bra om, så jag begör det. Då får vi nog inte skicka tillbaka den. Vi passar på att returnera Siri också. Hon är med i Nelly-orden. Hopp, hopp. Du kan inte skickas med. No.
Ja. Ja. Är han konstig, säger man. Vi ska bara köra och handla. Handla kattmaten. Sebbe är arg för att jag inte gjort två påsar. Ja. Vad blir det? Det blir varma mackor. För jag har köpt stuvning. Och ja, det blir det idag. Sen man älskar påsar. Vi var Sebbe satt dem. Vi köpte såna här Pinchos trickor. Så tänkte jag ska testa. Den här. Ska du smaka? Åh, fy fan. Alltså, är den... Vad är det? Alltså, det smakar typ som en energidricka lite. Nej, det gör det inte. Jag tycker det. Det är inget koffein, tror jag inte. Nej, men det smakar lite som... Ja, den var inte jättegod. Do not recommend. Den är hennes. Nu har jag haft jätteroligt. Så roligt så att jag har gratis. Och så bara tyckte att jag var jättejobbig. Jag hade mitt huvud inne i den. Och så... Typ la de sig på mitt ansikte och de tog in sina små tassar i de där små hålen. Och så var mitt huvud där. Och vi tyckte det var jättekul. Och Sebbe spelar bingo. Jävla gubbe. Vi lagar mat. Ni ska få se vad det blir. Vi smickar ju utan snarare Tora lagar mat. Så att jag står och ser dum ut bredvid. Ja. Det är vegobitar. Och sen en sån här thai-curry någonting. Och den här. Och jag ska göra en drink. Because it's Friday. Jag ska göra den som står här, Ginger 43. Man skulle jobba som bartender. Lime, ginger ale. 2 centiliter. Maten är färdig mot bordet. Så jag tänkte bara prata lite om mina planer för alla mina sociala medier detta år. Det är lite nya grejer som jag har tänkt. Jag kommer alltså ha 2 YouTubes och 2 Instagram. Min ena YouTube, det är ju denna. Och här kommer jag lägga upp vloggar som vanligt. Och andra så här videos som jag liksom lägger upp på denna kanalen. Denna kanalen kommer ju liksom vara samma som den har varit ett tag nu liksom. Och jag kommer uppdatera en gång i veckan. Kanske någon gång det blir mer. Men en gång i veckan. Kommer det nog vara liksom för det mesta. Sen så har jag min vanliga Instagram. Och liksom jag har inga mål med den. Och så, utan den uppdaterar jag. När jag känner för det. För. Alltså jag. Gör inte så mycket. Så jag har typ ingenting att uppdatera där. Fotar inte så mycket. Tar inte så mycket selfies. Och sådant. Så det är liksom. Jag vet inte riktigt vad jag ska publicera där helt ärligt. Så det kommer någon gång ibland när jag känner att jag har tagit en fin bild eller något sånt här. Sen så har min andra YouTube. Och den har jag bytt namn på och den heter nog. Den heter nu Tova Makeup. Och där kommer jag bara lägga upp skönhetsrelaterade videos. Allt som rör smink, allt som rör hudvård, allt som rör hår. Kommer jag att lägga upp på den kanalen och
Den kanalen kommer att vara på engelska. Och det tycker jag är lite läskigt, för att jag tycker inte alls om att prata engelska. Och eller, jag har typ bestämt mig för att jag ska göra det här nu. Men jag är ändå lite lite så här rädd för det. Men så kommer det bli i alla fall. Det är helt enkelt för att ingen vill se på svenska sminkvideos. Och det är en större publik som är intresserad av skönhet. När man liksom pratar engelska och alla kan förstå. Så det är därför. Och sen även för att typ prova på någonting nytt. Jag har aldrig gjort det innan, så liksom varför inte. Och så kommer vi till min andra sociala medier då, eller min andra Instagram, och det är då Tova Makeup, och det är ju min smink Instagram, och jag tänker att jag ska knyta an den med min då smink YouTube, och jag har ju min Instagram på engelska, så då får jag min YouTube på engelska också, och jag kommer börja uppdatera min smink Instagram nu i januari. Jag har inte uppdaterat den på väldigt länge, men det var för att det har varit väldigt mycket, och ja. Jag har inte orkat helt enkelt. Men nu har jag liksom, jag har fotat massa i förväg, filmat massa i förväg, så det kommer att komma upp massa saker, och jag ska fortsätta med det. Och jag har det inplanerat och så här. Så den kommer jag börja vara aktiv på igen, och den kommer jag uppdatera minst 3 gånger i veckan, troligtvis mer. Så om ni känner att ni vill följa mig på någon av de här ställena, så prenumerera på min andra kanal, följ mig på Instagram, prenumerera på denna kanalen, följ mig här, där ni känner att ni vill följa mig. Så gör det. Så blir jag jätteglad. Den här kanalen, jag hade egentligen planerat att jag inte skulle lägga upp någonting här alls innan april. Den 5 april hade jag tänkt att jag skulle börja ladda upp saker på denna kanalen igen. Men jag har ändå känt att jag vill göra, alltså, jag har känt att jag vill att vlogga, så då har det blivit det. Och det kanske kommer någonting innan, men liksom det preliminära svaret när denna kanalen kommer att bli aktiv minst en gång i veckan, det är den 5 april. Och ni kommer att få se massa flyttvloggar, eller massa, i alla fall en flyttvlogg. Ni kommer eventuellt få se en apartment tour på den här lägenheten. Och förhoppningsvis så kommer mina vloggar bli roligare att följa nu när vi har flyttat, för att vi faktiskt kommer bo i en stad där det kommer finnas någonting att göra. Och inte i en liten tråkig håla. Men det är egentligen mina planer. Jag håller på och importerar allting nu till datorn. För att se hur jag har ändå material. 50 minuter någonting. Så det kan nog ändå bli en hel vlogg av detta, bara för att jag snackar så jävla mycket skit. Och jag klarar inte av att bara sitta och göra en sak när jag gör någonting. Så jag ska starta en YouTube-video som jag kan titta på också samtidigt som jag gör detta. Annars blir jag väldigt uttråkad. Jag är så trött. Men alltså, klockan är 8:30. Vi åt jättesent idag. Så det är inte så konstigt. Jag har vänt på dygnet totalt nu över julledigheten. För jag har varit ledig typ i 3 veckor. Jag har inte kunnat sova alls typ. Så jag har vänt på dygnet. Så nice. På tisdag ska jag gå upp klockan 3:30 typ. Det är då man önskar att man hade haft ett jobb när man börjar vid normal tid. För då är det lite lättare att ställa om dygnet. För om jag går och lägger mig, jag somnar typ så här vid 1-2. Och i vanliga fall så går jag ju upp. Min klocka brukar ringa 03:30 ungefär. Så då är det inte många timmar jag har sovit. Men om jag typ hade börjat jobba typ 7 eller 8. Så hade det ändå fungerat. Tips från coachen. Skaffa inte ett jobb där ni börjar klockan 5 på morgonen. Do not recommend.
Jag ska faktiskt gå och ta av mitt smink nu. Jag har redigerat ganska mycket på denna vloggen också faktiskt. Så det är snart klart. Så jag behöver faktiskt gå och lägga mig. Men jag hoppas att ni har tyckt om den här vloggen. Glöm inte att prenumerera på mina YouTube-kanaler om ni är intresserade av det. Och glöm inte att följa mig på Instagram om ni vill det. Jag hoppas verkligen att ni stannar kvar på den här kanalen. Och börja titta igen när jag kommer börja bli mer aktiv. Hej då!